mår du på? Haska på. Haska på. Går du bakom oss? Nej, jättefint. Ja, och sen går du fram till vår testledare som kommer att ta väl hand om dig under dagen. Hej, hej. Välkomna. Hej. Hej, Helene heter jag. Vem har vi här då? Här har vi Jacke. Jacke, hej Jacke. Hallå. Hej, gammal är Jacke då? 15 månader. 15 månader är han. Hej. Ja. Hallå killen. 15 månader. Hej. Ja, lite tror jag. Har du gjort något ännu för dig? Aldrig, jag har varit med men jag har inte gjort någon min egen. Nej, precis. Ja. Du ska ju mest vara tyst och passiv och inte titta på din hund. Om inte du får andra instruktioner. Men vi tar det lugnt och fint och gör det här tillsammans. Ja. Jag ska börja med att ta en liten promenad med Jacke. Ja. När jag kommer tillbaka så vill jag att du står lite vänd mot publiken, bara så du inte tittar på honom. Mm. Så kommer jag räcka över kroppenändan till dig, så ska jag hantera honom lite grann. Han är lite försiktig med... Ja. Då ser vi det. Jacke, ska du följa med mig? Om du står fast i där framför dig. Nej, och så titt vänder du dig mot publiken. Vänder jag mig mot publiken. Nej, jag vill inte. Vill inte det. Nej. Jag slutar det. Ja. Det får du till din hund. Ha till det din hund. Tack. Så. Nu ska vi leka lite grann. Kom och hämta en leksak. Och den ska du få koppla loss honom, hålla han i halsbandet. Och du ska ta leksaken, banka den två gånger i backen så. Kasta den till mig. Lättast att kasta underifrån sådär. Jag kastar den tillbaka till dig och du kastar den åter till mig. Ja. Vill du ha någon som jag har med mig? Nej, vi ska ha en annan. Ja, jättebra, jättebra. Det får du bara använda i sista momentet sen. Ja, det ställa det här där vi hade utgångs så att vi står ner och här. Så vi inte kastar på publiken sen. Så kan du koppla loss. Så håller man i halsbandet. Du bara pang, pang. Och så kastar du den så till dig. Samtidigt som du släpper då. Den. Okay. Och det var taskigt. Det var taskigt. Kan jag in min hund? Jag vill leka en gång till. Ja. Jag räknar det som jag kan. Ja. Nu ska vi se. Men. Kan du, hund, du ska hålla i hunden ifrån början. Okay. Och så inväntar du testledarens kommando innan du gör något. Ja. Håll i halsbandet. Ja, nu ska vi se här så att du får... Så att jag kan fånga den då. Slå två gånger i marken och sen släpper den. Ja, det räcker. Precis. Och se om du kan. Ja.
kan du kalla in honom? Och sen tar vi leksak. Nej, inte kasta den mer. Du kan kolla, kalla in honom och hålla honom i halsen. Och så tar jag leksak, ja? Ska gå lite grann ner och ta, för det är lite hål här. Så håll honom i halsbandet. Ska du få hålla i honom ända tills jag säger att du ska släppa. Okay. Bara så. Testledaren. Eller beskrivaren är redo. Jag är redo. Ja, släpp. Ja! Kom igen! Ja! Beskriv vad han är nöjd. Ja, bara ett förtydligande. Eftersom vi inte genomför första, det är ju när hunden visar med hela sin kropp och även med sin röst att jag gillar inte det här. Så ni förstår varför inte vi genomför. Jag är rädd om mina figuranter testledare. Alla fingrarna är bra. Han talade om att han har blivit lite illa bemött av en veterinär. Ja. Jag sa precis till Helene. Ja. Så att ni inte undrar, så det momentet blir liksom inte genomfört. Att det är, annars är han väldigt god att hantera. Ja. Men alltså, jag sa det till Helene. Ja. Jag sa det till Helene. Jag har inte undrat. Vad heter det? Nu stannar du vid testledaren och lyssnar på henne. Vi är alla, ni alla följer med. Kan du ropa på honom? Ja! Kom! Ja! Kom igen! Kom igen! Ja! Kom igen! Då är vi färdiga med det här momentet och följer publiken med.
från längst ut till toppen. Ta en liten lugn så att han tittar upp på dig. Jajamän. Bara tyst. Och skulle han komma tillbaks till dig i en moment så är han bara tyst. Börja. Börja. Fan ska vara tyst. Så stilla, var tyst. Så stilla. Ja! Ja! Det är roligt!
halv overhållet. Fota, sitta, sitta. Ja, just det. Utan det var liksom det nya momentet så den här som kommer det har jag ju. Passerar du på andra sidan av rollen på tillbakavägen? Vi kan gå upp till nästa moment. Framme. Du går fram och berömmer honom. Du kan gå fram till skamlet utan att röra dig och ropa på din hund. Klappa om honom lite där. Klappa om honom. Klappa om honom. Så att en duktig hund. Ja, det är en museum där den är bara 10 minuter efter det.
leka med några. Du ska släppa och kasta den till mig. Och du kastar den till mig igen. Skriv en nej. Kan du kalla in honom? Har du ryggen och rumpan mot det hållet så att han har djupet åt det. Så du leker med honom. Okej. Okay. Mm. Jajamän. Ja. Jag kan leka med dig själv. Ja, lek du räcker för mig då.
Då så, då har vi sett, är det Jack eller Jack? Det är Jacke han kallas Jacke, för. Jacke. Jag tänker att vi ska väl gå upp med kontrollen så vi kan prata lite uppe vid varandra. Ja.